En låga, en låga. Ja men wow. Så, nu börjar snus spela. Fan på tiden. Mm, eller? Han var ju det. Missade han precis. Det är ingen fara, såg han genom vägen. Hur fan kunde du missa den där? Det brukar bli 100% på den där. Har du klonkade på? Jag vet inte, han hade hjälm på sig. Så jävla fult att hålla på att köpa hjälm. Sådär, nu har jag druckit lite kaffe så nu jävlar namma. Jag köper en P90 istället så löser jag det här problemet. Ska du inte sova? Ska du inte, jag sitter och gamar. Bra där. Alltså ni tror jag. Det är för att du är huvud. Nej. Du är med huvud. Jag kan. Det är inte riktigt. Ja men herregud. Ja, vinner vi inte den här rundan nu så säg upp mig. Så. Jag inte det, jag tar den. Ja, vi är lång. Ja, okej. Mistogan. De är ju skitdåliga ju. Ja, jag vet. Det enda sättet för dem att döda mig är att jag kastar en HE på mig själv. Jag gjorde mig lite när det är krig med en sån. Så får jag upp en jävla fitt vapen. Vart är ni? Vart är du? Det är mörka. Vi var ju där tillsammans. Men du vill tydligen inte vara med mig där. Ska jag komma ihåg? Men sluta, slut på mig! Varför ska du rapportera Mistogan för? Han är lika dålig som Rickard är kvinnlig. Jag börjar ta efter dig, Sofie. Det är inga konstigheter. Nej, nu ska jag visa vad jag går för egentligen. Rundi också en form. Titta nu när han dör, det är första han sa. Han kommer där först. Nej. Nej, man måste spela P90 för grejer här. Han gör... Komma in. Avlid med din lilla. Ja, men herregud, han ska KP kvar min. Kom in. Hora. Att du inte träffar han, alltså. Nej, jag träffar till ingenting heller. Vad är du? Alltså, jag har en vettig förklaring. Ja, men vad fan, skämtar du eller? Alltså, vad händer? Jag är såhär, jag gör en full eko och köper en AWP nästa runda. Jag kör också en full eko. Jag kommer flasha in B så kommer jag bara slakta allting. Ja, jag är på. Du är på. Du kan ju ta det och lämna kvar. Almas. Jag väntar här. Sluta fega. Kom igen nu. Där ja, vad där ja. Men på tå på någon. Ja men herregud, hur fan kan jag missa den ens? Planta B. En bomben ligger i mörk. En jävla skärtlandsbomb som droppar den där inne. Ja, det var jag. Men att jag inte ens träffar han med AWP är helt jävla sinnessjukt. Nej, vad gör jag? Nu när jag fan håller alltså. Jag gjorde 75 på han i CT, så han har 25 max. Det är en kula i huvudet. Jaha, vi är döda bara. Så, han är död. Akta mörk. Han är mörka. Nähä, borde han va? Två mörk. Så, en kvar. Två AWP ligger i mörk. Plocka upp den till mig sen. Ta jättegärna någon AWP åt mig. Det var lite kul. T-spawn. CT. CT menar jag. Men bomben är ju... Gå därifrån. Go.
Bam. Très bien. Snigelmat. Vad ligger vad då? Nu jävlar, kör vi med rosa pistoler, nu jävlar. Har du rosa pistoler, jag får se. Rosa, SK-pulsen. Kan jag få något eller? Men vad fan, köp någonting va? Men jag har inte råd. Vad fan, just. Nej, men jag får köpa mig en tekniker alltså. Vad är det en AVP-kill i det? AV ligger lång, AV ligger lång. Skärp dig nu, behåll den nu. En till AV lång, AV bil. Alltså vad gör ni? Alltså... AV lång. Alltså men jag är ju... Han är ju döda halva lång. Ja. AV per bil. Aj! Vad fan? Han är död. Nice. En kvar. Din polare kommer se det. Är han svensk eller? He's on site. Han kommer se det. Kommer se det en short. Nej, det är bara en kvar. Jag menar alltså på riktigt. Rickard, du och jag byter. Varför då? Okej, vi gör inte det då. Vad här då? Ligger bakom Elisa. På väg ner. Kommer med en AK till det. Ja, då är det en på B då. Det finns någon kvar i min. En förbi bara. Varför bara en förbi? En dog. Kommer till. Det är kört. Ja, han dog också. Det var en här nyss. Den går med. Den var bomb. På B. B från B. På B. Åh, herregud vad den. Den där rösten är mörk novembernatt. Taski, kan ni på väg A? Fast det låter mycket värre in game alltså. Ja, bomben ligger i CV. Men vad fan skulle han dit och göra? Jävla runk. Aj, han är på... någonstans. Han är död. Ja, jo, han tog mig först. Fick ett skott i plytet. Bra! Och kör en pik på långa. Jag gillar när du ser elak. Någon dör med. Jag är next, jag penetrerar ditt rövhål. Ja, vi gör det. Du jävlar! Jag tar med min buttplug. Nu kommer... Mina handfrö och ting, piskan. Vad? Jag ska smiska din entarm inifrån. Nu jävlar var vi inte flyga längre. Aj, var han så den? Oh, fucking! Sorry, det var inte meningen att vara så dålig. Jag hoppas du kan förlåta mig. En över i mörk, kommer ner i mörk. Död. Avled, kommer en till. Söter. Jävlar vad jag är på att skita på mig. Hoppas det är plantat lång nu. Nej. Det är en kvar, ni är fyra, ni kan inte tappa det. Han är seger. Kört, vad med knivar? Nej, med knivar. Vad gör du, kört där? Men jag hade bara 7 HP kvar, han får inte skjuta på mig längre. Nej, med knivar ju. Sorry. Vill du säga på Fesas rövhård? Du får ta nästa. Nästa liv. Kom då. Knivryggen. Inte att rekommendera, inget bra. Kom och stycka med kanten här. En lägg av det. Du är så dirty. Vår förbi. Så ja. Vad är det ni gör nu?
Ah, en till, en till, en till, en till. Bil, bil B, bil B. In och ta han. In och ta han. På väg, jag tar han hårt. Jag tog han hårt, jag tar han inte. Alltså, kan du inte göra allting själv, eller? Hur ser A ut? Ja, det är en bombsatt med massa lådor och skit. Ritat på backen. Nej! Det är A, det är klart, klart på A. Tack, det var det jag ville höra. Jag tror. Alltså är det ju världens hela öppning? Jag kör efter dagen. Bägge är bättre. Okej, jag kör efter. Det där är lite... Bara ta mig sträder. Jag han bara är i mitten. Jag tar dagen. Ja, han hade AK. Men gud! Fan, har de två kvar? Nej. De är ju inte bra faktiskt. Rickard, säljer du rep eller? Och så, ja, jag kan hänga det imorgon. Behöver ju upp en malm nu. Jag ska hänga det i pungen. Ska vi testa lång eller? Är det någon som är sugen på det? Ja, ni kan ju ha den lilla... Få lägga dig, Bea! Fuck, 99! Du behöver bara titta på den där fanskapet. Fan, död jag. Typ. Sådär. Borde inte vara klärat om vi kan få er där. En är med. Kommer upp kört, tror jag. Kommer kört. Nu då? Kör upp dem. Pappflaggen är röven på honom. Kommer vi vinna. Bra. Nu jävlar jag är arg alltså. Nu ska de dö. Vad är du sur för? Var det sista? Nu är sista. Men jag blir sur för att jag dödar ju dem inte. Jag blir arg. Nu ska de få smaka. Du är mer kill som jag. En läggad B. Eller ja, just det var bara en. Två då. Fuck. Oj jävla vad han prickar mig. Är det någon i det mörka eller? Jag vet. Ja, på mitt. En kommer med det är bara, det är bara, det är bara stå på bomben alltså, för det är sista rundan. Kommer mörka, steps mörka. En window också. Sista window. Nice. Jag har campat den. Good half guys. Kan någon hålla med? Jag kan hålla med, det är ingen fara. Jag kör mitt hela gamen. Bra, skitbra. Vill du ha mer då? Kuk eller? Ja, hur mycket kostar det? Nej, gratis. Gratis för dig. Kolla, hon vänder upp stjärten direkt. Nej, vad så? Top mid. Nu ska vi ta rör sig med. Okej. Okay. Sen upp eller? Nej, CV, CV, CV. Tre stycken CV. En är skadad 46.
Ah, jag är död, jag är död. Är du uppsor eller? De har sight, de har sight. Snyggt. Två mot tre, det är... Ta nu. Oh, jävlar, den där är satt i... Bakom dig, bakom dig, chauffe. Snyggt. Resten också. En borde vara skadad. Den... Det är inte ens plantat. Men jag tänker väl att de ska ta dig. Nu plantar de. Hallå, Unix profilbild har han snott. Original. Original som fan. Jag har glömt andra, tyvärr. Jag ska ändra tillbaka från CZ. Man kan inte sikta. Jag ska ändra tillbaka till 5-7. Jag vet inte. Jag brukar köra CZ ibland, men jag vet inte. Jag gillar inte den jättemycket, men... Jag kommer byta tillbaka sen. Vadå? Oj. Hur gick det där till egentligen? Men han kunde inte sikta. Du kan inte fuska alltså. Tack! Jag måste ställa som om han sagt mig för länge. Topp med. Ja, du är säkert skev också. Men lugnt. Akta CV:na. Det är smakat med. Ja, jag har dem här. Han, men inte de här lillmörka. Han dog. Långa. Ja. Här inne var inte ens komma med och leka. Han är min, sa jag. Bra åt helvete. Jävla läs. Alltså, fuck you, på riktigt. Kolla bara stats 10 10 10 10. Och sen 19. På snusk. Döda snusk. Nej, gör inte det. Okej. Då får du minus någonting på någon. Alltså snusk, du kan inte hålla på och ragga på CS så här, fattar du väl. Med kills. Och vem? Nej. Aj, vad gör jag? 42 jag minus, stopp med. Ja, min hals där. Det var en Galil. Min hals där, fattar du. Det var inte ett halvlek. Jävlar. Då var jag ute mid. Akta dig, de skjuter igenom dörrar, de jävlar. Jag också. Jag kan skjuta hårt och vasst i mina blåa sockerplast. Han kan springa framåt. Han kan glida bakåt. Han kan åka utåt. Gå in. I hans blå sockerplast. I hans blå gummi. Du tjoffar i den här Blue Man Group. Alltså gummi, det är helt hödlöst. Jag brukar också fråga om man käkar kompis med papper. Nej, det gör jag verkligen inte, men tack för frågan. Gör du inte? Fan, nu ska vi mysa. Nej, nu ska de få sig en liten kolt i nyllet, de här jävlarna. Asså? Vad blir Unix? Jag känner att jag inte har gjort det. Nej, inte jag heller. Jag känner att jag tillför ingenting till gamet. Ursäkta. En suicide, okej. Okay. Ligger en... ett ditt vapen med... Det stod två suicide. Smokat lång. Shit, en short. Short! Bomb ligger CV, tror jag. Nej, men P1-en. De går lång, lång. Backa upp han lång. Bombligger. Bombligger. Han är uppe på A-sight. Vart då? Han är uppe på A-sight. Vad gör han där? Försöker planta. Det går ju. Bomben.
Han försökte väl. Ja. Kämpa, kan inte slösa på smoke så där. Vill du se? Åh, oh, tack. Jag tänkte ju inte snusk, men ja. Snusk vill du ha? Jo, jag vill byta. Jag kan till och med göra så här bara för att det är kul. Ja, men åh, vad dryg du är. Det sa jag inte kul. Jag ändrar med. 3, 4, B. Bomb ligger. Bilen. Sista bil. Nej! Den där var lite pinsam. Ja, han är S-ad också. Mm. Det var inte lite pinsam. OEB Erik. Kärleksprofeten inne i streamen och skriver, tror jag. Du får lite raggningstips här från till snusk. Nej, jag får snusk med sånt. Jag är själva. Ut i mitt. Kommer det, jag har strax. Inga vapen, hade jag tänkt. De var ute i mitt, sa du. Ja, en var ute i mitt. Mm. Resten lång. Going flashbang. Deploying flashbang. Det kommer då. Jag kissar på kniven. Tredje kniven. Kom, lägg långt. Han satt ju där. Jag vill bara poängtera ut att jag fick en till kniv. Jag vill bara poängtera att jag tog ungefär ett helt mag av en bison och få träffa ett skott eller någonting. Då vill jag bara poängtera ut att det är väldigt dåligt. Akta lång, AWP. AWP död. Oh. En till tog av. Akta lång. Till död, top mid. En pit! Pit, de är framme här, vad är blå? De är lång! Bara lång, de är en topp mitt också. De ligger. Akta lång, är skit. Jag håller mitt. Det står den precis vid väggen. Om du är sugen på tag kanske. Deploying flashbang. Throwing fire. Han stod. Nu är det något som är mitt också. Ser det. Mekanella racket. Är det någon som har lust att droppa något eller mig? Tack! Tackar! Vad tog min AWP vägen? Det kan den! Nej, jag droppar den! Ah, tack! Har du någon vapen då? Ja, jag har någon vapen! Jag köper
Jag kan inte spraya ändå. Ingen lång, ingen lång. Ut i mitt, hjälp mig. På mig. Bomb. Men det var inte bomb, det var bara granat. Jag kom hit, men du... Ja, jag är död. Ja, jag också. Jag körde nubben och fastnade i hålen. Ett hål står. Den jävla misstogen. Hatar honom. Snusk, du ska inte leta efter den rätta tjejen. Den kommer när den kommer. Hälsning från streamen alltså. Mörk. En bil, mörk. Lugn. De sitter där. Det är så jävla dåligt. Ja, jag har nästan inga pengar alls, ja. Men ta här då. Vad ska du ha? Ta en sån här. Ja, tack. Jag har inga pengar alls. Ta den där. Jag går långt. Nu kan jag bara en stjärna. Det här är ju så jävla orättvist. Ja. Okej. Okay. Ska det bli lite då? Två lång. Två lång, tre lång. Fyra lång. Är inte dum. Jag har ju trots allt bara puffra. Smokit. Ah, not that far. Men varför går jag på den där lätta? Nej, vad fan. 22 minus. Han står ju där. Den sista är långhus, tror jag. Sista in är långhus, tror jag. Eller i smoken, Peter, vet inte. Han är redan långhus. Men bomben är här, så det är skitsamma egentligen. Ja, det är skitsamma egentligen. Han smyger fram. Ja, man backar. Shit, vad dålig jag är. Det suger. Ja. Mr. French, don't push. Return to the bomb. Jag som hoppas att du kan lära mig några knep. Du gör så här. Upp och ner. Ska jag rida pinne? Så här, det blir jättebra. Du kanske ska hålla någonstans, för din polare är ute och springer någonstans. Ta in i helvete. Topp ner. Why are you running? We have the bomb, dude. Long. Jag har sett till han fyra gånger, han måste jag muta mig. Jag skit, han böjer det. På de planten nu, så är det. Ja, de är helt... planting. Nej, han är inte. Det är synd att de är så jävla dåliga. 17 sekunder, han stod på lången och lyckades inte planta. Och han var på en helt annan site. Det är helt fantastiskt. Oops. Jag går B. Jag går mitt. Han kanske inte hittar knappen för planten. Jag följer med. Eller... Måste jag gå med den här dyssen? Jag kan följa med då. Så att han inte tar i mörken. En ute mitt. Alltså snälla, jag måste ha hjälp mitt alltså. De pushar ju ut mitt sin helvete, or 90. En låga, Elisa tar han. Trodde du ja? Men tryck upp den där jävla P90, kör det på han då. Käften! Tack. Kan ni polare? Topp mitt CV. Planta. Snygg nu.
En kvar, en kvar. Så, därför. Alla döda. Han håller på det. Kolla på den här, kastar den i huvudet på honom. Nej. Jag såg att du bara hade en. En i HP. Gjort det bara för jävlas. Jag är lite trött för här. Ska du spela beige här? Jag vet inte vad som händer. Du dricker kaffe, din idiot. Alltså jag dansar, en går ner lower, de är top mid, en lower. Så ja. Top mid. Någon måste ju hålla lång och ja. Det är ingen som håller då eller? Nej, ni har alla tre på väg med. Jag trodde de hade dragit. Åh, oh, där var han. Där var han. Shit, alltså, måste raka med. Du tokig. Nej. Jävla skid, alltså. Kliar. Någon som behöver något? Ja. En rakhuvud till Unix. Droppis. Vad vill du ha för något? Det ligger en AK. Ja, men det är min. Ja, den här då? Ge mig den fyra, vad som helst. Ja, den där. Tack. Han är min AK. Jag får inte raka dig. Ah jävlar. Halvläggande min. Jag vet inte om vad. Han bara dör att hålla nio. En lång, två lång, två lång, två lång, två lång. Tre lång, tre lång. Kolla den här teamflashen. Åh men scheiss. Aj! Yeah. Ja, pit. Jag förstår inte varför ni front ska pika pitten. Jag förstår inte. Han kommer short. Släpp kommer fram lång. Du själv. Kolla på det här. De är uppe på långa. Det kan bli mitt första ace någonsin. Kläpen är ensam. Jag är som olidlig. Den smaken. Det var en bra smak. Oj då. Undrar hur nöjd han är på deras smak. Jag har ingen tid att däffa tror jag. Åh, det är bara däffa. Massor som är dit. Jag hinner ju. Jag vinner. Он еще и дефолировал, я еще... Вы что, приколите, что ли? Herregud. Pussy du, ikka så mycket. Det blir psyko. Kan ingen anklaga mig för fusk också så jag känner mig nöjd? Han kom, hör mig. Och sånt där hör du direkt. Förlåt då. Nej, men gör ingenting. Nej, men... Nej, tack för idag. Hörs imorgon. Va? Tack, tack, tack. Jag ska upp klockan fem. Nej, jag kanske spelar en till. Ja. Jag ska upp fem, jag drar. Okej. Okay. Puss och kram, ni på skärten. Ja, vi hörs sen då. Jo, det gör vi. Ja, det gör det. Hej. Hej, hej. Nej, jag måste gå. Aha. Den brinner i köket. Aha. Ja, jag vet inte. Tekokan har brunnit upp. Ja, jag spelar med imorgon då. Ja, absolut. Ja, det hoppas jag. Ja, för fan. Okej. Okay. Hej på. Hej då. Ska du gå och lägga dig, höll på att säga. Ja, men vi säger hej då, Styrman. Tack för att du kikade.